Hur stort var antalet anmälda fall av skadegörelse i genomsnitt per år för den redovisade perioden? Och Då ska vi titta alltså på skadegörelse. Här Så. Och här finns det ett knep som gör att det här går att beräkna väldigt väldigt snabbt. Och Det har att göra med att man tittar på ytor. Och jag tänkte jag visar genom att dra en linje här. Jag drar den linjen här. Sådär. Och så, sen så tittar man på om den här ytan som är mellan kurvan och min linje är lika stor som den här ytan som är ovanför min linje. Då kommer den här linjen att symbolisera medelvärdet. Men om jag skulle dra linjen här under så finns det en massa yta ovanför. Alltså den här linjen då är ritad under medelvärdet. Så jag tar och tar min linjal. Jag ändrar till en röd penna och så försöker jag att hitta då en linje så att ytan ovanför min linjal eller ovanför min linje då. Kommer att vara lika stor som ytan under. Och här tycker jag att jag lyckats ganska bra att rita den här ytan där. Och Den där ytan är ungefär lika stor. Den här ytan är kanske lite något större än den här ytan. Så den ska upp lite grann. Men inte jättemycket. Den ska inte upp till den här linjen i alla fall. För det här är 75 000. Men den ska upp lite, lite kanske. Och Då får jag titta vilka alternativ som är korrekta. 185 000 kan jag ta bort direkt för den är helt orimlig. 175 000 det är ju om linjen skulle ha legat här och det gör den definitivt inte. Och Då har vi 155 000 och 165 000 kvar. Hade det varit 155 000 då skulle min linje ha legat väldigt nära 150 000. Men nu så gör den inte det utan den ligger någonstans mittemellan den linjen och den linjen. Och Det gör det att 165 000 är det alternativ som jag skulle ange. Så Jag skulle inte börja räkna något medelvärde utan jag skulle använda min linjal och se så att jag får den här ytan ovanför linjen till kurvan. Som är lika med den här ytan då som är mellan kurvan och linjen där, men under. Så! Det här är en väldigt användbar teknik som man kan använda på lite olika uppgifter så här på högskoleproven. Då brukar komma igen såna här uppgifter någon gång då och då. Så att, försök lägga den här tekniken på minnet. för Det gör att man kan snabba upp sitt eh, svar väldigt, väldigt mycket.